Bilen för dig på morgondagens tunnelbana. Prioriterade sittplatser. Kommer ombord på första tåget med C30-trafik. Det finns ju en känsla tycker jag som att det är ju inte bara ljuset och liksom glädjen över att de kommer så långt, utan det finns allt. Det är som en ny bil, den har liksom doften, den har känslan, den har allt uppe.